Tjena, Tor heter jag och idag ska jag demonstrera hur man tar på sig en sele på bästa sätt. Ett tips är att hålla A-punkten så vet man om som ut eller ner. Och samtidigt ska jag kontrollera selen genom min användarkod så att det inte är någon skador på den. Kolla snabbt, den ser hel och okej ut. Sen kränger jag på den som en jacka. Inget punkt alls. Efter det tar jag fästbenet genom öglan och tillbaks. Benbanden, viktigt att kolla så ingenting är tvinnat. När jag spänner och knäpper fast dem, likadant med handen. Innan jag sen justerar remmarna så ska jag inte ha någonting klämt emellan kroppen och remmarna. Och i detta fallet för mina nycklar, då får jag slänga dig. Så viktigt, ingenting mellan remmarna. Här efter justerar jag. När det gäller bröstremmarna så vill jag ju inte känna att de drar ner mig. Och när det gäller benremmarna ska jag tänka på att jag ska få plats med 3-4 fingrar ungefär och så ska jag ta stopp för knogarna. Då är det lagom hårt. Så jag får spänna lite till. Känner efter igen, lossar lite i axlarna. Om inte remmarna ska hänga och slänga så kan jag justera bak dem med ett gummiband eller vad de finns för modell på just din sele. Då känner jag efter. Jag kan stå upp ordentligt utan att få den här kroppshållningen. Och jag känner att det är lagom hårt vid benbanden. Det var allt.